morgon och välkommen till en ny video. Det är alltså sol idag. Jag måste bara böja ner här och alltså, wow. Man har ju inte känt sol i ansiktet på, jag vet inte hur länge. Så att man får liksom, ja, hitta de platserna i lägenheten som har lite sol. Why not? Och nu är inne i fotostudion. Som för övrigt väldigt ofta ser ut så här när den inte används. Det blir liksom ett rum med förvaring. Idag i alla fall så är det en söndag. Det är som sagt väldigt fint väder och även fast inte jag går ut och går tyvärr i och med foglossningen så blir jag väldigt glad och pigg av att bara se att det är en blå himmel här utanför. Alltså titta. Jag menar, ja, nu är det ju inte askul här. Men om man fokuserar på himlen så är det väldigt fint. Men idag i alla fall, dagen till ära. Eller säger man dagen till ära eller dagen i ära? Dagen till ära. Ja, skitsamma. Min pappa kommer hit för han ska faktiskt hjälpa oss och platsbygga en hylla i badrummet. Som jag har nämnt här tidigare i någon video att vi ska fixa med. För att få extra förvaring i badrummet för handdukar och blöjor, badrumsartiklar till bebis som snart kommer. Så att det ska vi fixa med idag. Min pappa är typ hobbybyggare eller liksom, han är riktig byggare Bob. Han kan göra allt och han har alla verktyg och allting man kan tänka sig. Marcus är ju väldigt duktig också och fixar typ allt här hemma. Men idag kommer pappa hit också och hjälper till. Dels för att jag inte till jättemycket hjälp och att pappa som sagt har de verktygen som vi behöver för att bygga den här hyllan på ett smidigt och snabbt sätt. Men jag tänker att jag kan visa vad vi har tänkt. Det är alltså här på den här väggen som vi tänker platsbygga en hylla. För i och med att handdukstorken är här så har det inte varit jättelätt att hitta en hylla som är exakt det måttet. Och även att vi vill utnyttja hela den här väggen. Man kan ju köpa liksom en sån trähylla som är typ hälften. Men vi vill ha ännu mer förvaring. För vi älskar förvaring. Så vi tänker faktiskt att vi ska platsbygga den från golvet ända till taket. Så jag hoppas verkligen att det kommer se bra ut. Och så tar vi ju bort den där då. Och att vi bygger liksom ja, till den där. Så det blir inte jättedjupt. Men det räcker ju för att stapla handdukar och blöjor och sånt där. Annars har vi liksom den förvaringen och den. Så att det är ju inte jättemycket tycker jag. Här har jag rensat lite nu så att vi har lite bebisgrejer där preppat med. Och här är det inte jättestädat, eller jo, ja, halv semistädat. Handdukar och tvättsaker. Men vi har ju även mycket förvaring här faktiskt. Så här har vi ju också handdukar och sånt. Så jag tänker att när vi väl får förvaringen här så kan man möblera om lite där. För där ser ni har vi också badrumsprylar. De skulle kunna få plats här. Så kan man ha annat där. Jag menar man kan ju inte få för mycket förvaring. Det vet ju vem som helst. Vi köpte lite mer kläder igår. De här har jag tvättat nu. Alltså jag vet inte om man ska tvätta såna här små snuttisar. Men nu gjorde jag det bara för att vara på säkra sidan. Att hon får ligga och mysa med fräscha saker. Vi var på Åhléns igår för vi skulle byta. Vi har fått dubblett i den här mysiga dressen. Eller overallen eller vad man kallar den. Så vi bytte den andra vi fick till en till samma i grått. Fast i storlek 74 som hon kan ha i höst sen istället. Så att då tänker vi att då kan hon ha den här nu och sen ja, har hon en sprillans ny till nästa säsong helt enkelt. Och sen köpte vi också, det var jättebra rea där så vi köpte två par lite större byxor. Så de och även de här söta mjukisarna. Och nu knackar det på, nu kommer Marcus med alla plankor tror jag. Yes. Hej! Har det gått bra? Ja. Nu har jag ställt ut badrumsgrejen här. Kommer du in? Ska jag göra någonting? Det var liksom ingen idé att jag följde med för att jag får ändå inte bära någonting enligt Marcus. Men det där ser stabilt ut, älskling. Ja. Så. Tror du det här blir bra med allting? Mm. Såg ju snygg ut.
Men hur som helst, barnkläderna. Och sen två stycken pyjamasar som kommer passa nu på en gång. Förhoppningsvis, det är storlek 50. Men alltså hur söt med små moln på. Också Åhléns och sen en liten Leo pyjamas. Och sen här är en dress som vi har fått faktiskt, som också är urgullig. Den här kanske blir lite för stor nu, men jag tvättade den ändå. Så att, ifall att. Och här är den gråa, vill jag bara visa också. Så himla mysig alltså. Så den här tog vi 74, så att den är ju väldigt stor. Men tänker att då borde hon kunna ha den senare i höst och vinter. Rekommenderar, det här märket på Åhléns hade ju hur mycket fint som helst. Minimarket. Ja, så att nu är vi en lite mer kittade. Alltså älskling, jag undrar hur garderoben hade sett ut om jag hade lämnat det ansvaret till dig. Den och, hade varit så bra. Och inte köpt någonting. Men vi har fått så mycket så att man kan läsa. Ja men det är liksom, vi har fått jättemycket men det hade inte varit enough. Jo, det löser sig. Det är jättebra. Så att mitt mission idag har jag själv bestämt är att rensa i köket. Jag ska alltså, jag tror att det räcker med om jag rensar den och de två. Här har vi liksom matlådor, ja ni ser ju det är lite kaosigt. Kastruller och sånt, men inte liksom världens bästa ordning som ni ja, ser. Och även, den här vågar jag knappt öppna men nu gör jag det ändå. Ja, det är liksom vattenflaskor, mixer, juice, maskin. Den får ju typ inte plats någon annanstans dock. Men det är liksom inte bästa sorteringen. Och vi behöver plats för nappflaskor och sånt där nu. Så jag tänker att jag ska röja ut allt det där. Och bara möblera om. Och förhoppningsvis, eller jag tror också att jag kommer hitta en hel del saker där som vi aldrig använder. Som jag kan ge till min lillebror Leonard som nyligen har flyttat hemifrån. Och ja, men sälja och skänka, ja, vad vi nu gör med resten. Men jag ska rensa i alla fall, det behövs. Det var väldigt länge sedan vi gjorde det. Det är nog dagens to-dos. Visst älskling? Yes. Låter det bra? Toppen. Och så blir det lunch med pappa också. Det är det jag får bjuda på när de arbetar med hyllan. Helt enkelt. Men vi säger så för nu och så får ni hänga med lite under dagen, helt enkelt. Hallå! Hej vännen! Vilket fin besök! Hej älskling! Hej! Går det bra? Ja, vi kan väl ställa den. Nu jävlar! Ska bygg... byggollarna fixa. Tjena, kom! Hur mår du? Det är bra, tack. Det är bra. Sitta, här har vi alla. Är du taggad på att bygga? Ja, för fan. Men hon sitter på äventyr, kära. Alltså hon lämnar inte pappas sida. Det är din bebis. Får du gå in här på insidan? Ja. Nu har fått en liten hundtag. Nej men, en liten vad vi har, det. En hundlåda. Vad gör jag nu? Husse, hjälp mig. Är du lite tokig, tjejen? Men shit, jäklar, alltså det ser så högt ut. Ja. Men det här blir ju asbra. Och så är det ben där under då. Därför den svävar. Snyggt jobbat hörni. Och sen ska den vit laseras och in med massa plan. Och sen får vi se då om det blir skjutdörrar eller luckor. Så sätter vi på de två fogarna däråt. Ja, exakt. Och så blir det vinklar in mot den där på insidan på mittenbacket. Ja, just det. Och så kör vi hyllplan varje sån fog. Ja. Gud vad mycket handdukar vi kan köpa. Vad ska jag? Märks bara. Blöjor tänker jag. Ja, exakt. Vi kommer ha liksom obegränsat med blöjor. Nej, det blir perfekt. Good job. Mm.
smort det här, hörni? Förutom lite räknefel, eller vad var det? Nej. Nej. Nej, nej, nej. Det är i och för sig bra. Men det ser halva millimeter. Superfint ut. Halva millimeter. Det är såhär millimeter. Och nu är det faktiskt dags för mig att göra något vettigt också. Så nu tänker jag börja rensa i skåpet där. Jag menar, man har ingen aning om vad som gömmer sig där i. Hela den rensad. Och det blir ju en hel del grejer. Matlådorna blir perfekt, för det behöver jag passa ihop och se, för att jag tror att vi har väldigt mycket udda. Och sen de här grejerna, det är faktiskt saker som vi ska ha. Jag behöver bara lägga dem lite bättre. Oh my god, ni är klara typ. Alltså det här kommer bli så bra. Nej, jag reser. Blir det bra, Sharon? Blir det bra? Det är som en pusselbit. Det här blir riktigt bra. Så att ni som har dåligt förvaring, här är tips. Platsbygg allt. Så blir det väldigt bra. Nu fortsätter jag med mitt. Byggare Bobs. Men nu ska vi alltså se till att optimera den här. Och den här har jag också tömt nu då. Förutom de två sakerna. Så att jag provar nu och ser hur mycket space det blir. Alltså jag har så ont i min kropp just nu. Vad skulle du kalla mig, Marcus? En tant. En liten tant. Ja. En liten marshmallow. Exakt. Tant. Alltså jag har fått min foglossning som har varit hela tiden på framsidan. Har nu satt sig i ryggen och typ på skinkorna och runt allt. Tutti balutti. Alltså jag kan... Det är jobbigt att gå liksom mellan mina... få destinationer här hemma i lägenheten, kan jag säga. Men det är inte långt kvar nu. Vi är i vecka 38. Vecka 38 plus 3 dagar, tror jag. Alltså, det kan ju ske när som helst. Mm. När tror du? Gissa en dag. Jag har ju sagt den 20. Den 20? Ja. Det är exakt om 2 veckor. Mm. Jag gissade på 23. Och beräknat är ju 25. Så att våran magkänsla är att hon kommer tidigt, men skenet kan bedra. Och magisen kan knappt ställa mig upp här, som sagt. Kanonkulan växer stadigt. Jag kom på, jag har ju faktiskt aldrig visat magen utan mina tights. Det kanske är intressant. Hello. Att se. Jag vet att många visar hela magen. Så här ser magisen ut. Min navel står utåt. Och faktiskt klarat mig från bristningar. Inte för att jag tror inte jag hade brytt mig om jag hade fått det. Men ändå glad att magen verkar ta den här töjningen bra. Det är helt sjukt egentligen. Hur kroppen funkar. Men ja, så är det. Sen mitt nästa mission här hemma är att diska av och fixa med små nappflaskor. Och alltså vi gjorde en ganska stor beställning från Twist Shake. De har ju sjukt fina grejer och jag har ju sett väldigt mycket utav det märket på Instagram, sociala medier.
och tycker faktiskt att de verkar sjukt smarta och praktiska, inte bara fina till utseendet. Jag tror att det var Black Friday vi köpte det här, så att det var ett tag sedan, sen har det stått inne i förrådet. De hade ett stort kit för, alltså jag tror vi betalade 1000 kronor. Och vi har så mycket nappflaskor och såna här små, såna små påsar, matpåsar, vad kallar man de här? Klämmisar. Den här brickan, ja, allting. Så jag tänker jag visar upp vad det är vi har. Och sen ska jag diska igenom allt det här och få upp i skåpen där jag rensade. Alltså den här till exempel verkar ju galet smart. Det är ju så när man sätter på bordet och sen skruvar fast tallriken eller matlådan eller ja. Så här öppnar jag. Så man skruvar bara så att bebisen inte kan slänga maten. Och det här är ju lite senare. Jag menar, det här kommer vi inte behöva nu när hon är spädis. Men då har vi det i alla fall. Så det var därför vi köpte det här stora kittet. För att vi ska ändå köpa de här grejerna så småningom. Då tänkte vi, vi tar allt i ett big pack så har vi det preppat och klart i skåpet. Och sen när det var typ så här 75% rabatt eller vad det var så kände vi bara, perfekt. Och ja, såklart köpte jag allt i grått. En till sån matlåda. Eller tallrik. Och köpte några rosa också. Så att jag ställer upp allting här så får vi väl kika. Shit, en till sån matlåda. 4 stycken. Oh, okej. Okay. Ja, ni ser ju hur mycket vi fick för den här lilla tusenlappen. En sån låda där man kan hälla ersättningen eller vällningen eller ja. Det man har. Och sen små bestick. Alltså, det är gulligt. Det är sjukt, jag tycker såna här små stilrena gråa saker är så himla gulligt. Ja. En till sån. Så också. Och de här verkar ju väldigt smarta och praktiska sen när man börjar mata med små fruktpuréer och grejer och bara kunna ha dem där och återanvända. Och dessutom så var det lite nappar i det här paketet. En sån. Och sån. Så att ja, det var en hel del grejer. Och sen vet jag ju, eller sen säger ju massa att det beror lite på vad bebisen tar för typ av flaska. Alltså att det behöver inte alls vara så att hon tycker om just den här nappen, liksom formen på nappen. Så att kanske jag funderar på om jag öppnar en utav dem, eller liksom en av varje färg eller så, och inte öppnar allt. För då om det är så att vi ändå inte kommer använda det här, då kan man ju sälja det vidare liksom till någon annan som behöver. Vad tycker du? Ja, jag åker nu. Okej. Okay. Det tycker jag. Det var du som insisterade på att köpa det. Jo, jag vet, men det är helt sjukt. Men det är fina grejer. Ja. Mm. Hejdå. Hejdå. Ska du gå nu? Ska jag gå med mitt snibbord? Ja, mm, det är ju så fint så. Ja. Mm. Mössfrillan. Mössfrillan. Ja. Men lycka till då. Hejdå. Hejdå, hejdå, hejdå. Nej, men så att jag tänker att jag öppnar en av varje. Vi ska se här vad vi hade. Eller det är nog kanske inte flera av samma. Jag är lite förvirrad här. Äsch. Vet ni vad, jag kanske öppnar allting. Känner jag nu bara. Så får det stå i skåpet. Jag ångrar mig. För jag menar, de är ändå olika. Så att då kan man ju testa lite olika. Ja hörni, det här blir en helt ny värld. För oss. Det är en sak som är säker. Men det jag tänker är alltså att det här får vara hennes nappflaskeskåp. Och här förut hade vi ju den här juicemaskinen. Så jag tänker att här kan vi flytta upp hyllan lite grann. Så jag tänkte att jag kan testa det nu. Så. Nu blev det ju lite mer jämnt. Och det här var sånt vi fick från Marcus syster som de inte behövde längre. Och jag ska ju diska ur och koka allting. Men jag tänker jag vill se bara hur det ser ut inne i skåpet. Jag ska inte jobba, jag ska inte öppna allting och så står man här 5 minuter senare och bara river upp allt. Det är svårt att hålla sig, okej? Ja, det blev ju mycket mer yta i det här skåpet än vad jag trodde.
Så att vi får se vad vi kan förvara mer här i, men det känns ändå ganska skönt kanske att ha mycket space, så beroende på vad som tillkommer så har vi plats här helt enkelt. Så nu ska jag bara koka upp allting så att det är färdigt att användas sen, när det väl är dags. Men hur som helst, det känns som att det var nog det jag kunde fixa med nu. Alltså, hur stor är inte jag just nu? Jag känner mig verkligen som en stor marshmallow, det är helt sjukt. Men det är mysigt ändå, alltså jag kommer nog sakna den här magen. Eller jag kommer sakna magen. Och även fast det är en månad kvar typ, så känns det som att det kan vara timmar bort. Vilket det i och för sig kan. Men det känns också tryggt att veta att hon, nu är hon alltså helt, helt färdigbakad. Nu ska hon bara lägga på sig liksom fett och tjocka på sig lite grann. Men det var nog allt för idag. Eller för den här gången. Så att jag tycker vi säger så för nu. Så får vi ses nästa vecka. Och då blir det nog dags för en förlossningsväska. Vi har ju typ packat den redan. Så jag tänker att jag ska visa upp i alla fall då vad det är vi har med i den. Men tack igen för att ni tittade. Hoppas det var lite mysigt att se när vi gör i ordning här hemma återigen. Och glöm inte att prenumerera och gilla så blir jag superglad. Men tack för nu. Vi ses nästa vecka. Puss igen. Jag måste typ visa hur jag går. Det här är jag när jag går just nu. Sexigt va? Toppen.